Jävlar vilken bra röst. Snusktant. Den här äldre hon är 47. Det är för glasen igår. Jag har smittsatt av virusen riktigt. Ja fan, sa du till mig. Vad vill du ha för färg där bak? Orange färg på lamporna. Nej, vad fan ful. Blå färg på lamporna. Det var ganska snabbt. Eller ta till turkos. Turkos. Vad fan gör det du? Turkos färg på lamporna. Jo, känner allihopa på Allting är bra med. Mitt namn är Menansis och bredvid mig sitter min kära bror Elias. Ja, jag är fel såklart. Visst är det awkward att sitta bredvid så här? Ja, det är tråkigt. Det ska vara kul om du gjorde introt. Vänta, hur säger du? Hur säger du? Jag säger såhär. Ja, tjena allihopa, hoppas allt är bra med er. Elias Hansson heter jag, idag sitter jag med min bror. Hej. Vad heter du? Emil. Vi ska titta på? Vi ska titta på första dejten. Ja, snyggt. Och första dejten är något som du aldrig har sett på hela ditt liv. Ja. Och det är som det låter, en första dejt mellan två personer som aldrig har setts tidigare. Och sen i slutet av dejten så får de se om de vill fortsätta dejta eller inte. Jo, men hörni, då ska inte jag säga annat än att luta tillbaka för tusan. Och ge videon en like om ni vill ha fler såna här videor, om ni vill se Elias igen. Det är många av er som har bett mig ta med Elias i videon och nu har jag äntligen lyckats med det. Så kör vi för fan. Hej, hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket! Någonting att dricka? Kava gärna. Vi fixar livet. Först ut är Survivorn Kim. En bokmal som lärt sig älska livet och är lika öppen för allt. Förlåt, men vad fan heter hon? Survival King. Heter hon? Survival King. Vänta, kan vi spela? Eller det kanske kommer, det kanske kommer. Jag läser mycket och de här böckerna tycker jag representerar mig ganska bra. Så lite feminism. Lite antirasism, lite Sagan om ringen, för jag älskar Sagan om ringen. Du älskar Sagan om ringen? Ja. Ja, men skål och välkommen. Tack så mycket. Berätta, vad är det du söker då? Eller vad är det du hoppas på att träffa? Någon med självförtroende och empati tycker jag är väldigt viktigt. Min datinghistorik har sett ganska... Hon heter Kim. Varför sa de Survival King? De sa väl att hon var något sånt där. Att hon, det var hon är en survival. Ja, hon är en survival king. Hon är dock bara 24. Jag tycker hon ser ut att vara 34. Ja. Man får säga, alltså, inget taskigt. Kom igen. Elias sa innan vi började spela in. Alltså, jag är så rädd att jag råkar säga något dumt om någon. För jag vill inte säga något dumt om någon. Du är så taskig. Nej. Men förstår du att hon är ett år äldre än mig? Hon är två år yngre än mig, snart tre. Ja. Ja, nej, jag håller med dig. Hon ser äldre ut och det behöver inte vara något negativt. Nej, gud. Det kan vara att man är vis för att man läser Sagan om ringen. Jag har dejtat väldigt kort, jag har inte haft långa relationer. Jag har dejtat tjejer med långt hår, med kort hår. Jag har dejtat tjejer som langar droger. Jag har dejtat tjejer som är i garderoben. Jag har dejtat... Ja, en salig blandning. Alltså, driv... Hon säger att hon har dejtat alla typer av olika tjejer. Korthåriga tjejer och långhåriga tjejer, som att det är någon skillnad på dem. Människor, vilket jag tror är bra, men... Också synd att jag inte riktigt vågat hoppa in i ett långvarigt förhållande, för det saknar jag nog. Just det, du är ju singel, Elias. Ja, men varför ska vi alltid ta upp det i varenda video? Jag kommer att ha hjärtans dag igår. Kasta mig det sant. Du var alla hjärtans dag igår, du var chaufför till oss. Ja, det var väldigt tragiskt. Du tar hand om Milo dock. Jag var hundvakt, åt varm macka. Det var till en antikor på kurs. Men som sagt, jag tycker det är skönt. Alltså egentligen. Att vara singel? Ja, alltså. Så säger bara en sån människa. Skulle du kunna tänka dig att vara med i ett sånt här program? Nej. Det går ju att söka in. Men aldrig, alltså aldrig någonsin. Tänk så kommer en riktig fin tjej som du tycker om jättemycket. Men då ska vi träffas på TV. Det känns som att min drömtjej inte ska vara med i ett sånt här program. Alltså nu kan jag gå på en blind, men varför ska jag gå på det? Med mig på TV. Nej, det är sant. Men vad skulle du vilja att det kom för tjej om du var med där? Alltså personlighetsmässigt eller utan alltså. Allt möjligt. Ja, men vet jag, hon ska... Kort då. Ja, det är väldigt fint. Alltså det är jättelätt att beskriva vad man tycker om, men jag vet inte. Jag tycker ändå man, det är som såhär, hur är en film, tänk på hemma kväll förut. Eller även om du sitter och bläddrar på Netflix. Det går ju på omslaget, det är inte att säga dig först, precis som man säger om böcker typ. Och så sen personligheten, jag tycker det är på humor, det är svingen viktigt. Att man är rolig, att man är schysst, att man har bra värdering, att man har samma värdegrund tror jag ändå är ganska smart om man ska bygga någonting vidare med någon. Men bra sagt. Alltså jag tyckte inte att jag sa så bra saker. Ja, men det sa du. Du vill ha en tjej med stora bröst och stor stjärt. Ja, så, exakt. Sen hon här spelar ingen roll. Nej. Har du det där igen? Nej, för fan. Nej. Det är så mycket som klipps bort, Elias. Det är en kille du ska träffa. Jag vet inte.
Du vet inte. Jag vet inte. Ja, precis. Hon har båda, hon stänger inga dörrar. Mm. Och det kan jag ibland vara lite avis för. Jag gillar ju bara tjejer. Vad fan händer med glaset? Varför du säger det till mig? Det vet jag. Nej, men det är fler som kommer. Ja. Men det jag skulle säga då var i alla fall att om du gillar killar också. Du har ju, vad ska man säga, du har mer folk att välja med. Exakt. Men om du blir en tjej då, vad söker vi då? Samma sak, fast... Ja, faktiskt. Gärna någon med kort hår, det gillar jag. Det gillar jag jättemycket. Alltså, vem bryr sig om hår? Ja, det känns som en konst. Bryr du dig om vilken hårfärg din tjej ska? Nej, inte alls faktiskt. Ja, men du skulle aldrig välja bort någon tjej för att hon har kort hår? Nej, djur, nej, men... Djur, det är extremt viktigt. Jag tycker också en konstig grej att säga. Det är så du behandlar. Vadå, vad sa hon? Hon har beskrivit att hon ska ha kort hår och gilla djur är extremt viktigt. Ja, det är två random grejer. Ja, jag tycker också det. Du vill att din tjej ska hata djur. Ja. Jägare som skjuter katter och hundar. Jag tycker empati hänger så mycket ihop med dels hur du behandlar andra, men väldigt mycket hur du behandlar djur. Hej! Hej! Välkommen! Tack! Åh, hon har långt hår, Elias. Nej. Hur ska det gå? Ajajaj. Så här, det här är en bra fråga. Vet hon om vem hon ska träffa? Nej, hon vet inte. Ingen vet. Men tänk om hon hittar sig så här. Nej, men för fan, de har ju inte frågat dem innan. Jag har varit inne. Fast det vore det bästa programmet det i världshistorien. Det vore roligare då. Att hon bara måste, ja men nu får vi se om du inte är helt heter. Ja, exakt. Hon gillar ju tjejer, annars skulle hon inte vara där nu. Vad heter du för något? Ida. Här har vi henne, Kims date Ida. Just där, om jag får vara kritisk. Jag är ibland lite halvkomplex för min hållning. Det är inte så, alltså, jag är lite komplex över att min hållning är ganska dålig. Och den går ju att rätta till. Hon har inte så bra hållning. Så här ska hon. Du och jag är en gammal kollega som det finns en bild på när han har världens sämsta hållning. Ja, han har öppnat med dator. Ja, det är någon som tog den bilden på hans hållning. Vi får blurra han. Får jag visa den här? Det där är hans hållning. Det där är jag, om jag slappnar av. Och nu hade hon lite dålig hållning. Och det är jag inte kritik för. Jag känner vad skönt att fler har lite dålig hållning. Hur är din hållning för fan? Alltså, jag får mig att jag står ganska rätt. Du har faktiskt bra hållning, tror jag. Nej, men du gör ju någon konstigt med ben och då viks in som ett C, typ. Jag vet, kolla här. Så här står en vanlig person. Jag ska dra upp det. Så här, och så kan jag ju så här. Ja. Alltså, varför? Hon är lite extra pirrig och detta är hennes första dejt någonsin. Med en tjej. Ja, jag hoppas verkligen att min första dejt med en tjej går bra nu. Din dejt sitter faktiskt i baren. Oj! Och väntar på dig. Så häng på. Hon är jättesnygg. Visst är hon? Ja. Varsågod. Hej! Trevligt, trevligt. Jag är Kim. Hej! Oj, vilket fint namn. Tack! Detsamma höll jag på att säga. Vad heter du? Hej, Survival King. Oh, vilket fint namn. Jag heter Dangerous Queen. Och nej, hon har också dålig hållning. Fast hon ska nog sätta sig. Bartenden. Fantastisk hållning. Ja, jag sätter mig lite närmare. Ja, jag är jättenervös inför den här dejten. Hon var bara 19. Hon frågade, får jag sätta mig lite närmare? Helst inte. Okej. Okay. Hon är råstockholmare. Hörde hon säga dejt? Det sa jag, hon heter det. Hon heter dejt. Men jag är också... Det är liksom skräckmand och förtjusning. Jag är väldigt, väldigt taggad. Det kommer vara en helt ny upplevelse. Och jag är lite nervös för hon kommer tycka om mig. Och jag vet ju inte någonting om henne. Ja, det är så en blind date funkar. Ja, så varenda date funkar i min liv. Jag har varit singel nästan alltid. För att jag har aldrig velat dejta killar. Och jag upptäckte sen att nej, det finns en anledning till det också. Och jag har ju varit bi hela mitt liv. Men jag har aldrig liksom... jag har aldrig träffat en tjej som är intresserad av mig. Att gå på dejt med mig eller att dejta mig. Jag blir så här... Det är den mest stockholmska jag har hört i hela mitt liv. Alltså hon börjar ryka nästan så stockholmska. Ja, det var lite varmäckligt. Det är den mest stockholmska jag har hört i hela mitt liv. Hallå, come get me please, I don't know what I'm doing. Jag springer till veterinär. Nej, du driver. Men låg hon till veterinär? Ja. Hon gillade ju folk som hade gillat det. Åh, det är ju klockring. Men hon är ju modig som går på en dejt för första gången med en tjej, det är ju kul. På tv. Hoppas jag går på tv. Extra modigt. Hoppas det går bra. Oj, är det? Jag ska snacka in nästa år. Jaha, oj vad kul. Nej, skojar inte. Det är skitkul. Men vad roligt. Hur kommer det sig att du vill bli veterinär? Ja, jag har varit det sedan jag var typ 7 år. Min första tanke när jag såg Ida var att hon var väldigt, väldigt fin.
Jag brukar gilla tjejer med kort hår, men hon var väldigt fin ändå, tyckte jag. Jag tycker fortfarande att det är så jävla konstig. Ja, väldigt konstig. Hon kan ju klippa av sig sitt hår. Ja, om hon vill, då har det kört. Nej, om hon inte vill, då går det. Nej, fånigt. Åh, gud, vad skönt att höra det också. Ja. Alltså, jag måste säga. Men jag fattar. Det verkar jättemysigt än så länge. Ja, jag började så här. Det var väldigt bra. Ja, tror att de går hem och ligger? Så vad fan säger du? Du sitter och väntar på din öl där i baren. Och så visar sig att servitörerna sitter och pratar om vilka som kommer knulla eller inte. Alltså hur ska man dricka utan att inte ska bubbla? Ja, upp och ner så här. Men liksom gå. Ja. Har du fortfarande inte fått en sån här med? Nej, men jag kan väl köpa en av en bra medborgare. Jag har inte gjort det. Du får en. Det är helt sjukt. Jag har trott att jag har gett dig en stövel. Ja. Och så visar det sig att jag inte har gjort det. Ja. Och du är som ändå min bror. Oj, vilket fint armband. Förlåt, jag bara såg inte tidigare. Nej, det är jättesnyggt. Tack. Min brorsa som gav det till mig. De enda smycken jag får mig är typ det mina närmaste har gett mig. Fast jag är liksom älskad på av min mamma. Nej, oj, vad fint. Så jag har en liten tatuering av henne också här. Har du en tatuering? Ja, men jag kan visa dig. Vill du visa? Ja, jag ska inte strippa någonting. Nej, nej, nej. Åh, nej, vad fin. Hon brukar göra den där symbolen varje gång. När hon typ lämnar huset och ser ut en lapp. Är det inte i Teletubbies någon solros som lever typ? Just det, men du är ju babys på den. Ja, det är det. Så länge hon tycker om så länge hon tycker, exakt. Jag har liksom ganska många kompisar, men jag skulle kanske inte säga att jag har så många som är nära. Nej, jag fattar. Jag tror jag har samma grej. Jag har ganska få vänner, men de jag har är extremt nära. Jag har varit med om en del mobbning tidigare som resulterade i flera mentala problem generellt som ledde till ätstörningar och fysisk skadning och självmordsförsök till viss del. Så jag är väldigt glad att jag lever nu. Väldigt, väldigt glad faktiskt. Usch, vad hemskt. Ja, verkligen. Alltså mobbning förstör som fasen. Ja, det är för jävligt. Folk kan ge ärr i hela livet. Jag håller med. Jag vet inte vad jag ska säga, det var ju så hemskt. Just. Hon sa ju vad tragiska grejer. Det är jättetråkigt, stackars henne. Cool tjej som vågar göra det här. Alltså det man inte förstår den där åldern om man är med om mobbning är att de som mobbar är de som är problemen och egentligen mår sämst. Ja. Trycker ner de som henne då som vågar vara själv, vara egen och vara cool. Mm. Typ kanske att hon var lesbisk, jag vet inte om hon vågade gå ut med det då. Mm. Men att stå ut från mängden, det är det alla inser känner coolt när man är äldre. Bara fan att jag inte vågar göra de här grejerna. Exakt. Ja, så precis. Försöker man vara som alla andra när man var ung för att man ska passa in. Men här, cool tjej. Men när det är liksom någon jag faktiskt tycker om väldigt mycket och som är min tripping fan med, då kan jag ju vara med den liksom i veckor i sträck. Det är fine med mig. Så de kompisarna jag har vet jag finns där för mig och jag finns där för dem till 100%. Även om de inte är många. Men det vill jag hellre ha istället för att ha många som jag inte litar på helt. Så hon har inte så många vänner, men de hon har är väldigt bra. Mm. Jag har inte så många vänner och de jag har är inte så bra. Man ska tänka så här, om du är riktigt jäkla ledsen, vilka kan du ringa? Du och Rasmus. Ja, tror jag. Men jag kommer inte svara. Nej, jag skojar. Jag har jättebra kompisar, men jag har inte så många. Jag skulle vilja ha någon mer halvkompis, lite så här kompis som är. Träffar ibland. Jag bryr mig inte så mycket om honom, men han är kul att dricka en öl med, typ. Jag känner att jag rakar mina benar. Nej, jättelena. Wow! Varje gång man har gjort det. Man bara, snälla, känn på dem. De är så mjuka. Mina är också ganska rakade, faktiskt. Ja, de var faktiskt rätt. Yes. Jag är jättenöjd med dem. Ja, okej, de känner på varandras ben. Oj, vad snygg. Alltså att den hade en slits. Jag märkte inte det först. Tack. Oj, det var är mina favoritbyxor. Så det... Ja, jag fattar det för dig. Vad har du för studieteknik? Gud, vad osexigt ämne på en första dejt. Studieteknik? Nej, fy fan vad tråkigt ämne. Mm. Hur studerar du? Ja, sätter mig i fönstret. Tänder en säng. Jag vet inte. Vad skulle du säga? Jag säger under fläkt då. Och så slå på trean. Ska du plugga idag på Zoom en gång. Jävlar vilken morgon. Klockan är fem på dagen, ställer du just då. Jag är vaken. Nej. Slå på trean på fläkten. Den suger inte nog. Att röka under fläkten, det är ändå, alltså, jag vill ändå träffa mer personer som röker under fläkten. Alltså, tänk vilken morgon, så här, det är kaffe och cig.
Under... Vad är det äckliga perkulator som de måste dra igång? Vroom! Det luktar olja på åka. Jag tänder ryggen med perkulatorn, tänder på. Alltså att röka under fläkten gör inte. Rökigt alls, men inte under fläkten. Ja, det är så dumt. Jag har varit hemma hos folk som har rökt under fläkten. Det luktar inte bra. Jag pratar inte om mamma. Jag skojar. Mamma röker inte. Nej, verkligen inte. Hon knarkar. Nej. Jag tyckte det var ett sexigt samtal med studieteknik. Jag blev inspirerad på många sätt. Vad har du för studietekniker? Hur lär du dig? Jag skulle fråga dig, ja. Har du färgat ditt hår? Eller är det den färgen? Får man fråga en fin dam dig? Får man göra det? Vet inte riktigt än. För jag har färgat och slingat och sen låtit det vara så pass länge så jag vet inte riktigt vad som är min naturliga hårfärg som inte är det. Jag tror rötterna är naturligt. Men så lite mer mörkare. Alltså de var ganska... Hennes hår är lite grönt. Eller? Ja, alltså jo. Men det är coolt. Men det jag skulle säga... Det är väldigt tragiskt om hon inte har färgat det i den färgen. Ja, då ber jag verkligen om ursäkt. Ja, men... Det kan ju vara ljuset det också. Vara ljuset. Men det såg lite grönt ut. Det ser lite små som att gröna slingor. Ja. Men det jag skulle säga var i alla fall att det verkar inte som att de har så jätteintressanta samtalsämnen. Ja, för det enda de pratar om är det visuella. Och vad har du i håret? Och för se dina tatueringar, för känna på dina ben. Prata om något kul. Och inte studieteknik och röka under fläkten. Alltså, jag hade gått därifrån. Ja, det är för tråkigt. Ja. Jag vill skratta på en dejt. Jag vill prata om roliga saker. Jag vill ställa... Hade du helst velat bli skjuten i huvudet eller hade du helst velat bli påkörd av ett tåg? Jag håller med sådana här roliga frågor. Alltså de vet ingenting om varandra, men de börjar väl så mjukt kanske, men... Det är för tråkigt. Jag tror det. Det börjar bli rödare och rödare ju mer åren går. Nu låter jag jättegammal. Jag är 21 år, men... Fan, det står ju 24 och hon ljuger. Sa hon just att hon var 21 år? Sa, det står ju 24. Antingen har programmet roastat skiten eller så ljuger hon. Ju mer åren går desto rödare blir det. Och desto lockigare blir det också. Jag vet inte vad det är, hur det hänger upp. Men det där är naturliga lockar alltså. Nej, gud nej. Nej, nej, okej. Okay, ja. Gud nej, det tog en timme. Ja. Är din läppfärg naturlig? Varför styrka på glasögonen? Det killar också. Men ju mer åren går, och nu låter jag jättegammal igen. Nej men det är lugnt, jag vet att du är 21. Är det 21? Nej. Det står 24. Prata fan inte om att du låter gammal när du är 21. Jag är 27 snart. Mer om. Så blir det nog så här, ja men du är en bra vän till mig. För att liksom, tjejer är ju redan så nära varandra och så fysiska och så snälla generellt. De har ju ett annat kärleksspråk än män. Tråkigt! Prata om något annat. Men jag flörtar med dig. Bara så jag vet. Ja vad fint, nej men säg. Snusktant. Nej, hon är 47. Hon ljuger hela produktionen. Hon bara, ja, så jag minns när Berlinmuren föll. Jag såg det på YouTube. Jag kan ta fram sin rollator. Ö och B-glasögon. Hur stor rektang jag ville ha? Okej, kör runt på baksidan. Fäll i baksidan. Det är för glasögon. Det står 19-årig lagerarbete. För då kommer jag att ta det. Han kom ut med forklift. Nu får du hyra släp på själv. När man kommer från baksidan. Då står han där bara. Vad hade du för nummer? 39. Fan. Det är det stora paketet. Jag får springa och kissa. Jo. Alltså det är ingen, jag vill skoja, det är ingen grej på det. Ingen fel på det. Alltså, jag älskar att gosa. Det är typ det bästa jag vet. Ligga och titta på en film och bara gosa och sen bara typ sova lite och så bara myser man. Med bra snacks också, det behövs faktiskt. Men inte i sängen. Jag får leva livet ibland. Nej, första krockan. Första käka ostkrokar i sängen. Jättemycket kistas på fingrarna. Alltså vad känner du om det? Att jag känner, ja, det är inte. Ja, alltså att lägga sig på kvällen i kallingar och så känner man att man har smulor i sängen. Alltså, då vill man mörda man. Man har fått sand i sängen. Ja, kan man, måste man äta i sängen? Kan man inte, orkar man inte sätta sig i soffa? Nej, jag håller med. Sex är väldigt viktigt för mig i form av att jag är typ en av de mest sexuella människorna som jag känner. I alla fall när det kommer till tjejer. Och jag har sex för att det är nice och det är kul. Alltså det är alltid en upplevelse. Och det är alltid liksom en ny upplevelse. Mm. Ja, det var kul. Ja,
Sånt här kan vi inte ens kommentera. Vad ska vi säga? Nej, det är svårt. Jag vet inte vad man ska säga. Jag tycker typ att rösta lite sexigt. Visst är det? Mm. Det är kärlekens väg. Tyckte det var passande. Jag är lite pirrig, men jag tror att det är liksom nervositeten som typ släpper lite. Jävligt ointressant. Mm, det är inte så roliga samtal. Det är väldigt roligt. De pratar bara om varandras utseende. Så, typ, du har röda läppar. Ja, no shit. Någon rolig fråga, någonting de tänker. De har småfnissat sina rakade ben typ. Mm. Och dina glasögon. Jag såg dem bredvid plywoodskivorna på Beijer. Jag såg dem även på Arnes kött och video. Vi spolar vätskan på Circle K. Hoppas verkligen på en andra dejt. Hon är verkligen en person som jag skulle vilja träffa igen. Absolut. Lösa. Nej. Vi kan ju splitta. Är du säker? Ja. Vänta, vad hände? Skulle hon bjuda eller jag tror att den unga tjejen skulle bjuda den gamla kvinnan. Tjej med glasögon sa. Ska vi bara splitta? Det var väl bra? Jag gör det, absolut. Alltså vad vill du göra när du är på en dejt? Vill du bjuda? Ja, för jag tycker det är som en trevlig grej att göra. Däremot tror jag att jag är svårbjuden. Mm. Att jag skulle inte, jag skulle nästan inte kunna låta någon bjuda mig. Nej, det är inget problem att ta emot Coca-Cola. Nej, det är inget problem. Ja, men jag måste säga att det var bra av hon, Kim där, att erbjuda sig att splitta. Det var snyggt gjort. Men så du vet, men om hon är 47 år, då kan hon betala. Eller? Antingen att man säger, nej men ska vi dela på det? Eller så säger man, ja men då tar jag nästa gång. Ska du ta nästa? Hon sa ju. Hon sa det. Hon sa ju det. Smart. Äta lite värre. Vi köper det. Vem vill ta tavlappet? Med sig. Jag börjar ryka apparaten. Så nu bjuder hon på, nu splittar hon inte, nu bjuder hon. Hon betalar han. Nu flyttar hon till Mexiko. Vi kanske ligger en kiss i luften, det vet man inte. Vi får se när hon sitter här vad som händer. Faktiskt. Tja, länge sedan. Ja. Men de verkar lite fnissiga och småförtjusta. Mm, jag tror de är lite förtjusta och det blir man ju glad av att se. Det blir man glad av. Tack så mycket för ikväll. Tack själv. Tack så mycket. Vill ni gå på en andra dejt? Ja, vad tror du då? Ja, jag ska säga ja. Jag säger ja, de kommer säga ja. Det tror jag också. Det vore dock en chock om någon sa nej. Ja. Känner du? Hon måste ju berätta vad sin ålder är. Hon har sagt 24 år sedan. Ja. Kan du det på Snapchat? Ja, men skicka ett e-mail. Du kan ta min återmeddelandes. Vi skojar bara, Kim. Du ser ung ut. Alltså, du ser ung ut, men det var kul att du stod 24 och så här 21. Det ska självklart. Ja, jag tycker det också. Men tack för en jättegod middag. Ta min e-mail. Ja, vad heter du då? Ja, men... Jag kan skriva ner. Jag slog in på Outlook först. Jag tycker att du är en väldigt öppen person. Mm. Vilket gör det lätt att hänga med dig. Och liksom bekvämt att vara liksom runt omkring dig. Vilket är något som jag verkligen så uppskattar. Mm. Ja, jag tycker att du är väldigt rolig. Jag tycker du är charmig. Jag tycker du är fin också. Så det var mycket som liksom föll på plats. Av det jag sökte efter hos en person som liksom föll på plats hos dig. Mm. Tack snälla för ikväll. Ja, tack. Ha det bra. Hon där bak måste mind her own business. Vill du ha lite puss? Ja, det kallas bra. Ja, det är så. Det här är ju... Varför vill du inte säga det? Ja, men nu vill jag säga det, men det är lite... Varför vill du säga det? Men sluta! Men det är ju... Åh gud, varför säger de sådär? Alltså, jag fattar. Du vill inte säga andra pussar. Ja, men jag... Nu har jag inte någon med något som är problem med det. Nej. Ja, det kallas bra. Ja, det är så. Nu fick du lite läppstift överallt. Ja, men det är okej. Okay. Prioriteringar då. Ja, precis. Nej, men så här, hur tycker du att det är att bo i Stockholm då? Det är nice. Jag gillar Stockholm, jag har inte bott någon annanstans. Jag gör väl någonting. Ja, men, vi kör. Jag vill gå på en annan dejt. Vi kör. Kul! Ja. De hittar kärleken kanske. Mm. Och nu får vi se om de fortsätter vara kära i varandra. Kommer man få se det? Ja, man kommer få se hur det gick sen typ. Alltså i det här programmet. Mm. Exakt. Du har verkligen inte sett mina nyheter. Nej, jag hade tittat på dem här. Jag hade tittat. Det blev aldrig någon andra dejt. För... Jävlar vad hon ska vara sur för att hon drog fram kortet. Nej. Ja, nej! Åh oh, nej, ah! Mm. Nej, vänta, stopp. Kim träffar en annan tjej. Nej, det gör hon. Hon blev jättekär. Men det är jättehemskt för att Ida här.
Hon betalade ju för hela rubbet. Och Kim sa att hon skulle bjuda tillbaka nästa gång. Och det blev ingen nästa gång. Hon kommer ju skicka en swish för frågan. Alltså, fan vad tråkigt. Det var lite trist. Idas första dejt och så blir hon rådissa. De verkar fina, båda två, tror jag. Men det var synd att Kim drog en springnota. Jag tycker också det. Alltså, två trevliga tjejer. Stackars Ida då. Ja, fast vad fan, då var det ännu inte rätt. Nej, jag men hoppas hon... en dejt liksom. Hoppas hon inte tappar självförtroendet till att dejta tjejer nu. Men det tror jag. Hon nu, jag hoppas hon hittar... Vi kanske ser, vi får se om det är något mer. Sen hände något helt oväntat. Ida träffade en kille. Hon är lyckad på honom själv. Vänta, vad händer nu? Vänta nu, nu är det mycket att processa. Det är alldeles för mycket för mig. Så Ida har nu träffat en kille. Så det är så här, Kim hittar hon i sin egna ålder. Som är född på 70-talet. Så är det på pensionärsrabatten, idag på Coop. Och Ida träffade en kille, vad kul. Så om man säger tjejerna. Slutet gott, allting gott. Båda hittar ju kärleken på ett eller annat sätt. Det enda som är lite tragiskt, det är att Kim är skyldig Ida cash. Jag tror det var en dyr middag. Du, det var nog inte billigt. Passa på att ta med och drinka. Ja. Egentligen så var det... Det var inte... Det var Kim som erbjöd sig att splitta dock. Ja, det är sant. Ja, Ida, du, nu fick du en lärdom här. Lärdom, så här. Vad är lärdomen? Bjuda någon på något. Vad tyckte du om dejten då? Jag har aldrig satt där på jämnet förut. Och jag har inte satt i när vi är som där heller. Jag ber om ursäkt för. Men jag tyckte det var fruktansvärt ointressant. Hade jag varit på en sån där dejt och det var så tråkigt. Då hade jag hittat på att något hade hänt och gått därifrån. Jag hade nog sagt så här. Vet du vad, det var trevligt att träffa dig. Men jag känner att vi inte klickar. Och tid kostar pengar. Jag skojar. Hur avslutar vi det här då? Med en puss. Kul som fan att du var med. Ja, kul att fan med och dricka lite Coca-Cola. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack Elias för att du var med. Tack själv. Hoppas du är med igen. Vi har hittat en annan dejt som var sjukt intressant. Det hade jag velat... Ja, den hade jag aldrig satt på. Vi kanske ser den nästa gång. Ja. Tumma upp den här videon nu och få den många likes. Då gör jag och Elias en till video snart igen. Tusen tack för att ni tittade. Ta hand om mig så hörs vi snart igen i en ny video. Hej.